Bortsett från att det är krig nu då. Slutade med att de ville ringa polisen på oss. Det inte blir Europa utan det blir en helt ny kontinent. Nej, jag glömde skaka. Vi har varit nu på vår resa i över 5 månader och det är många som har många frågor till oss. Är du redo? Är du nervös? Kanske lite. Är du? Vi är i alla fall i Saudiarabien, i Riyadh, huvudstaden. Så det kan vara lite bilar och lite liv utanför så att ni vet vad det är som låter. Vi börjar med första frågan. Hur har era resor i Mellanöstern påverkat Kajsas syn på Mellanöstern innan hon besökte? Den har ändrats väldigt mycket. Jag, precis som alla andra, har ju fördomar liksom. Det som förvånade mig mest var säkerheten. Som kvinna har jag känt mig väldigt, väldigt trygg här. Man behöver inte titta sig över axeln när man är ute och går på kvällarna. Folk lämnar sin bil här på mitt i stan och går in och handlar. Det är så tryggt här. Bortsett från att det är krig nu då. Men det är västvärlden som gör det. Jag känner mig mer trygg här än vad jag gör i Europa. Men sen tror jag också att jag blir väldigt förvånad över hur varierat landskap det är här. När folk säger Mellanöstern eller Arabiska halvön så tänker man bara öken. Men det är liksom massa växtligheter överallt. Det är massa vatten. Det är... Alltså ni som har sett förra videon, det ser ut som Maldiverna liksom. Alltså Mellanöstern har verkligen allt när det kommer till natur. Och det var verkligen en grej som förvånade mig så mycket. Men också så här, i mataffärerna typ. Man går in i mataffären och i vissa sammanhang har de bättre varor och mer utbud än vad vi har i Sverige. Men också matpriserna. Jag trodde inte det skulle vara så dyrt här. Ibland är det till och med dyrare än Sverige. Också så häftigt att vi har ett par tillfällen hittat svenska produkter i affären. Alltså det är så otippat. För er som undrar varför vi har massa ballonger här på sängen. Det är ju för att Kajsa fyllde år igår. Och så skrev grattis i efterskott till henne. Så jag fixade en massa ballonger i sängen för hon älskar ballonger. Är det stor skillnad mellan länderna ni reser genom i Mellanöstern? Det är verkligen en stor skillnad som jag inte trodde. Om man åker in till Irak och det är spår av krig, fattigdom, dåliga vägar. Sen åker man över till Qatar som är världens renaste, finaste land för att ta sig vidare till Förenade Arabemiraten där man möter sjukaste höga byggnader som det var New York. Jättehöga, stressiga städer. Och sen landar man efter det i Oman som är massor av berg, wadi. Ni som har kollat förra videon ser att det är typ Maldiverna, vissa delar av Oman. Och nu är vi i Saudiarabien. Typ allt. Som har verkligen allting. Man tänker att Mellanöstern är bara öken, men det är så mycket annat olikt. Jag skulle säga att tips är att res med ett öppet sinne. Inte döma, vara nyfiken, prata med människor. För det är så man lär känna kulturen på riktigt. Det är så man träffar människor, det är så man utvecklas och lär sig om andra kulturer. Och det är så man får de finaste minnena och de finaste upplevelserna. Våga prata med folk för att ni kommer säkert inse att helt plötsligt så har ni skaffat vänner för livet. Ja, verkligen. Har ni planerat hela resan? Jag menar bestämt alla länder ni vill besöka innan eller lämnat det öppet att bestämma spontant under tiden ni åker? Jag tror jag lämnar den till dig för att du har stått för det mesta av planeringen. Alltså vi visste ju vilka länder vi ville åka till. Det hade vi ju liksom en rutt typ. Ja. Och vi visste ju också vilken ordning vi ville köra, alltså vilket håll vi ville köra runt Arabiska halvön. Vi gillar ju att vara väldigt spontana och väldigt flexibla så att vi har ju, till exempel vi hoppade över Bahrain som vi tänkte att vi skulle åka till. Så vi har liksom ingen fixed rutt typ. Vi har ställen vi vill besöka men vi är också väldigt öppna för spontanitet. Till exempel vi var på väg upp till bergen i Oman när 2 helt oskyldiga personer berättade för oss att ni borde åka hit. Och vi hade liksom kört 2,5 timmar åt helt andra hållet men bestämde oss för att åka dit istället. Som 2 personer som inte känner varandra säger att vi borde åka hit, då åker vi hit.
Och det visade sig vara en av de finaste platserna vi har besökt på hela vår resa. Så jag tror också att det är viktigt att vara liksom öppna för spontanitet. För det är så man hittar de här guldkornen. Vad jobbade ni med innan? Vad jobbar ni med nu? Och vad pluggar ni? Är det svårt att få det att funka? Det var flera frågor. Så jag jobbade som undersköterska. Jag jobbade som pannoperatör. Vi är studielediga i 3 år och vi pluggar ju på distans. Ja. Jag pluggar turism och destinationsutveckling, ett kandidatprogram. Och jag pluggar upp mina gymnasiebetyg för att senare söka in till universitet. Har ni inkomst under resan och hur länge ska ni vara ute? Ja, vi båda försörjer oss huvudsakligen på CSN. Sen får vi en extra inkomst via YouTube som är verkligen inte många kronor. Vi lever på tight budget, men vi klarar oss fint. Ja. Vi ska vara borta fram till sommaren. Och sen återvänder vi hem till Sverige för att jobba och renovera bussen under sommaren. För att sen åka ut på en ny resa till hösten. Försöker du att inte använda hijab? Jag förstår inte frågan riktigt. Jag har använt hijab ibland. Till exempel när man ska gå in i moskéer eller för att respektera kulturen. Har ni hemlängtan? Alltså hemlängtan har vi inte för att vi är ju hemma här i bussen hela tiden. Men om ni menar Sverige, såklart. Vi har vänner, vi älskar svensk sommar. Det är något väldigt, väldigt speciellt med svensk sommar. Ja. Äta jordgubbar. Svenska jordgubbar. Vad är er budget för en vecka, till exempel mat och bränsle? Betalar ni med kontanter eller kort? Vi räknar ju inte veckovis utan vi räknar ju månadsvis. Vi lägger väl ungefär 9000 på bränsle och mat. Och vi spräcker den varje månad. För att maten här, alltså det är så dyrt med maten i Mellanöstern. Förutom Irak då, som var billigt. Vi använde ju också kort på vår resa. Det var typ bara i Irak som vi inte gjorde det. Ja. Annars använde vi kort liksom. Och vi använde ju ett kort som inte tar valuta, som inte kostar att ta ut automat och som inte lägger valutapåslag liksom. För att när man reser som vi gör så blir valutapåslagen och de här alltså bankomatuttagen, det kan ticka upp ordentligt om man har ett kort som tar de avgifterna. Hur sköter ni elförsörjningen? Hur stort batteri och solceller har ni och hur långt räcker det? Vill du svara på den eller ska jag svara på den? Du kan svara, jag kommer inte ihåg. Vi har solpaneler som är på 400 watt totalt och sen så har vi 2 stycken batterier som är på totalt 400 ampere-timmar. Och vi har inga problem överhuvudtaget. Vi ligger typ aldrig under 70%. Men det är ju också för att vi är i Mellanöstern, det är sol typ 10 timmar om dygnet, det är nästan aldrig moln här. Och jag tror det är det. Ja. Men så vi får se lite hur det kommer bli när vi kommer hem till Europa. Det ska bli väldigt intressant. Vi har ju pratat om att fixa lite högre batteribank, att typ byta upp till 600 ampere-timmar. Men sen också, vi kör ju väldigt mycket så vi får ju jättemycket ladd ifrån det. Ja. Men hittills har det funkat bra. Alltså vi har inga problem överhuvudtaget. Hur lätt är det att hitta plats att sova på och hur avgör ni om det är bra ställe eller inte? Alltså jag tycker att det är superenkelt att hitta sovplatser. Hela Mellanöstern har en väldigt stor campingkultur. De gillar att åka ut liksom till stranden på helgerna och bygga värsta campet. Och här är det så himla enkelt att bara parkera vid sidan av vägen. Det är ingen som bryr sig. Jag vet inte, jag tycker det är jätteenkelt. Också så här som att man känner sig generellt trygg överallt. Så känns det liksom aldrig farligt eller läskigt att stå någonstans. Det har hänt att vi har bytt parkering ett par gånger faktiskt. Och det handlar om att det kanske är redan folk där som har satt upp kamp och kanske låter lite för mycket och vi gillar att lägga oss tidigt. Så då har vi bara bytt ställe. Ja, vi går lite på energi så här. Hur känns den här platsen? Känns den nice? Känns den inte så nice? Känner ni att ni saknar något som ni önskar att ni hade tagit med er från Sverige? Bra fråga. Jag tog med mig de sakerna som jag visste att jag skulle sakna. Så för mig var det så här, jag köpte en massa dadlar, jag köpte en massa senap typ. Ja. Så jag var ganska förberedd på, liksom, jag visste vad jag ville ha med mig. Men du har nog inte saknat någonting alls typ. Nej. Kaffe typ. Ja.
Kaffe har jag saknat lite faktiskt. Det är lite svårt att hitta gott kaffe här. Har ni blivit lurade eller skammade någon gång under resan? Den här har vi faktiskt inte delat med oss av på våran video, men vi kan väl svara på det nu. Vi har blivit skammade en gång faktiskt, och det var i Turkiet. När vi var på väg ut från Turkiet så stannade vi för att tanka. Och jag brukar alltid kolla hur mycket vi tankar i vår buss. Så när jag kollade på mätaren så stod det 35 liter som förra bilen hade tankat. Så jag ber han tanka fullt. Och 2 sekunder senare så stod det 50 liter som hade tankats på vår buss. Då fattade jag att det är någonting som är fel. För att det hoppade från 35 till 50. Vilket betydde att vi fick i våran buss 15 liter och inte 50 liter. Vi pratade med han killen och det blir jättebråk av deras sida. För att de ville verkligen inte förstå vad som hände. Och det slutade med att de ville ringa polisen på oss. Och vi fick typ lite panik för att vi ville inte liksom hamna i ett problem. Vi var ju väldigt måna om att så här, försöka lösa det. När vi försökte förklara så kändes det som att de inte var speciellt medgörliga. Så här, de hotades ut med att ringa polisen med en gång. Fast kan inte vi lösa det här? Så även efter att vi hade betalat så ringde de polisen. Vilket var så här, det kändes som att de verkligen ville ha dit polisen. Och då var vi så här, vi bara drar typ. Ja. Ofta i andra länder så kanske lokalbefolkningen samarbetar eller kanske känner några poliser. Och då kanske det blir problem för oss i slutändan. Det var faktiskt den enda gången vi har varit med om någonting sånt. Vart ska ni åka nästa gång? Vi har ju preliminärt bestämt att vi vill åka till en viss plats. Men vi får se lite om det går att åka dit. Vi vill inte riktigt gå ut med det för att allting inte är bestämt än. Men vi kan väl säga så att det inte blir Europa utan det blir en helt ny kontinent. Vart vi ska åka får ni se i sommar. Det blir superspännande, så prenumerera på kanalen. Det var alla frågor. Har ni några fler frågor så skriv dem jättegärna i kommentarerna. Vi tycker det är så himla roligt att svara på era frågor och läsa era kommentarer och sådär. Eller om ni har någonting annat ni vill se från oss. Några videoförslag eller skriv vad som helst. Nu är planen att vi ska lämna Riyadh och åka till Jeddah. Tack så jättemycket för att ni har hängt med oss den här videon. Så mysigt. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Så hoppas vi att vi ses nästa vecka. Hej då!